Billig. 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 Kropp. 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 Dra. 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 Muskel. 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 Post. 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 Höger. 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 Sjunga. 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 Dun. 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 Läsa. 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 Bok. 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 Billig. Billig. Kropp. Kropp. Dra. Dra. Muskel. Muskel. Post. Post. Höger. Höger. Sjunga. Sjunga. Dun. Dun. Läsa. Läsa. Bok. Bok. Skrivbord. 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 Mycket. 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 Fröken. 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 Kall. Kall. Kall.
kall blå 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 skal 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 volleyball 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 jaga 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 kniv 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 mynt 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 skrivbord skrivbord mycket mycket fröken fröken kall kall blå blå skal skal volleyboll volleyboll jaga jaga kniv kniv mynt mynt häst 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 Lila. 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 Ner. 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 Vita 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 hund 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 torr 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 sväng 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 gammal gammal
gammal gammal meddelande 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 oroa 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 häst häst lilla lilla ner ner vita vita hund hund torr torr sväng sväng gammal gammal meddelande meddelande oroa oroa närvarande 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 linjal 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 ha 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 peppar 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 klocka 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 dyr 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 kärlek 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 skratt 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 hi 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 gaffel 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 närvarande närvarande linjal linjal ha
Ha. Peppar. Peppar. Plocka. Plocka. Dyr. Dyr. Kärlek. Kärlek. Skratt. Skratt. Haj. Haj. Gaffel. Gaffel. Måla. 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 Öra. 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 Ärta. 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 Hård. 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 Ge. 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 Tacka. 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 Lyssna. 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 Vem? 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Resa. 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 Måla. Måla. Öra. Öra. Ärta. Ärta. Hård. Hård. Ge. Ge. Tacka. Tacka. Lyssna. Lyssna. Vem? Vem? Skaffa sig. Skaffa sig. Resa. Resa.
Sjuksköterska. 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 Fånga. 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 Gym. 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 Go. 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 Ung. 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 Våt. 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 Bära. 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 Kust. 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 Lärare. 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 Hoppa. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fånga. Fånga. Gym. Gym. Gå. Gå. Ung. Ung. Våt. Våt. Bära. Bära. Kust. Kust. Lärare. Lärare. Hoppa. Hoppa. Ful. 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 Godis. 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 Nu. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Vild. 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 Kontrollera. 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 Bakåt. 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 Svart. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ton. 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 Ful. Ful. Godis. Godis. Nu. Nu. Kolla på. Kolla på. Vild. Vild. Kontrollera. Kontrollera. Bakåt. Bakåt. Svart. Svart. Stanna kvar. Stanna kvar. Ton. Ton. Simma. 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 Mjölk. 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 Säga. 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 Samla. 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 Så. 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 Lögn. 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 Förmögenhet. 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 Små. Små.
Små. Små. Väska. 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 Arg. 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 Simma. Simma. Mjölk. Mjölk. Säga. Säga. Samla. Samla. Så. Så. Lögn. Lögn. Förmögenhet. Förmögenhet. Små. Små. Väska. Väska. Arg. Arg. Bra. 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 Myra. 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 Vilja. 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 Ägg. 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 Kock. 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 Mänsklig. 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 Polis. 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 Hatt. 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 Golv. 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 Fisk. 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 Bra. Bra. Myra. Myra. Vilja.
Vilja. Ägg. Ägg. Kock. Kock. Mänsklig. Mänsklig. Polis. Polis. Hatt. Hatt. Golv. Golv. Fisk. Fisk. Tärningar. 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 Språk. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Anlända. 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 Bild. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ut. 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 Lejon. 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 Fattig. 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 Stark. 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 Tärningar. Tärningar. Språk. Språk. Gifta sig. Gifta sig. Anlända. Anlända. Bild. Bild. Ha på sig. Ha på sig. Ut. Ut. Lejon. Lejon. Fattig. Fattig. Stark. Stark.
galen, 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 springa, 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 springa. Byxor, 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 par, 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 par. Döda, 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 döda. Skicka, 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 skicka. Bota, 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 bota. Tillsammans, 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 tillsammans. Gå, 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 gå. Göra, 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 göra. Galen, galen. Springa, springa. Byxor, byxor. Par, par. Döda, döda. Skicka, skicka. Bota, bota. Tillsammans, tillsammans. Gå, gå. Göra, göra. Baka, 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 baka. Gris, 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 gris. Snabbt, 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 snabbt. Kontanter, kontanter, kontanter,
Kontanter. Hata. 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 Betala. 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 Borsta. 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 Dålig. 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 Skära. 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 Dryck. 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 Baka. Baka. Gris. Gris. Snabbt. Snabbt. Kontanter. Kontanter. Hata. Hata. Betala. Betala. Borsta. Borsta. Dålig. Dålig. Skära. Skära. Dryck. Dryck. Tå. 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 Kläder. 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 Anka. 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 Axel. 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 Tumme. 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 Kanin. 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 Minne. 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 Öga. Öga.
Öga. Öga. Tror. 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 Chef. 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 Tå. Tå. Kläder. Kläder. Anka. Anka. Axel. Axel. Tumme. Tumme. Kanin. Kanin. Minne. Minne. Öga. Öga. Tror. Tror. Chef. Chef. Göra. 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 Lära. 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 Middag. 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 Seger. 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 Bröd. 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 Molning. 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 Botten. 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 Bomba. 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 Anteckningsbok. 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 Besök. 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 Göra. Göra. Lära. Lära. Middag.
Middag. Seger. Seger. Bröd. Bröd. Molning. Molning. Botten. Botten. Bomba. Bomba. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Besök. Besök. Blåsa. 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 Skriva. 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 Blåsigt. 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 Tur. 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 Ljuv. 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 Bro. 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 Räkna. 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 Näsa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Suddgummi. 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 Blåsa. Blåsa. Skriva. Skriva. Blåsigt. Blåsigt. Tur. Tur. Ljuv. Ljuv. Bro. Bro. Räkna. Räkna. Näsa. Näsa. Tvärs över. Tvärs över. Suddgummi. Suddgummi.
Väder. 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 Äta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fabrik. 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 Schema. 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 Dotter. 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 Passera. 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 Bakom. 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 B. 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 Tidigt. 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 Väder. Väder. Äta. Äta. Ring upp. Ring upp. Fabrik. Fabrik. Schema. Schema. Dotter. Dotter. Passera. Passera. Bakom. Bakom. B. B. Tidigt. Tidigt. Brandman. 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 Fylla. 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 Tjock. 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 Hemlighet. Hemlighet. Hemlighet.
Hemlighet. Björn. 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 Tala. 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 Bära. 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 Get. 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 Kyckling. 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 Både. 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 Brandman. Brandman. Fylla. Fylla. Tjock. Tjock. Hemlighet. Hemlighet. Björn. Björn. Tala. Tala. Bära. Bära. Get. Get. Kyckling. Kyckling. Både. Både. Rädsla. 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 Behöver. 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 Lim. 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 Ön. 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 Prova. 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 Låna. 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 Igen. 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 Fråga. Fråga.
Fråga. Fråga. Strumpor. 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 Frånvarande. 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 Rädsla. Rädsla. Behöver. Behöver. Lim. Lim. Ön. Ön. Prova. Prova. Låna. Låna. Igen. Igen. Fråga. Fråga. Strumpor. Strumpor. Frånvarande. Frånvarande. Nacke. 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 Förstå. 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 Tryck. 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 Stor. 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 Ben. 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 På. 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 Förlåt. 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 Svår. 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 Mus. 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 Kök. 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 Nacke. Nacke. Förstå. Förstå. Tryck.
tryck stor stor ben ben på förlåt förlåt svår svår mus mus kök kök flytta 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 smörgås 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 skjorta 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 kvinna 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 se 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 resten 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 långsam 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 hjälp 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 rösta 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 leende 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 flytta flytta smörgås smörgås skjorta skjorta kvinna kvinna se se resten resten långsam långsam hjälp hjälp rösta rösta leende leende
Skog. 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 Fängelse. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fläsk. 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 Klassrum. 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 Räv. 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 Dörr. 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 Mormor. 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 Tand. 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 Leva. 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 Skog. Skog. Fängelse. Fängelse. Använda sig av. Använda sig av. Fläsk. Fläsk. Klassrum. Klassrum. Räv. Räv. Dörr. Dörr. Mormor. Mormor. Tand. Tand. Leva. Leva. Groda. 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 Stövlar. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Knä. Knä. Knä.
knä, ris, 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 ursäkt, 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 bröst, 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 runt, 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 tycka om, tycka om, tycka om, tycka om, snabb, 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 groda, groda, stövlar, stövlar, känna till, känna till, knä, knä, ris, ris, ursäkt, ursäkt, bröst, bröst, runt, runt, tycka om, snabb, snabb, steka, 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 efter, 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 runda, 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 svag, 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 elefant, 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 potatis, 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 lätt, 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 vakt, vakt,
Vakt. Vakt. Lång. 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 Köpa. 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 Steka. Steka. Efter. Efter. Runda. Runda. Svag. Svag. Elefant. Elefant. Potatis. Potatis. Lätt. Lätt. Vakt. Vakt. Lång. Lång. Köpa. Köpa. Färg. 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 Delfin. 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 Hoppas. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Sova. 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 Drake. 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 Glädje. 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 Jacka. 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 Falla. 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 Kör. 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 Färg. Färg. Delfin. Delfin. Hoppas.
Hoppas. Koka upp. Koka upp. Sova. Sova. Drake. Drake. Glädje. Glädje. Jacka. Jacka. Falla. Falla. Kör. Kör. Grön. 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 Älskling. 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 Orm. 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 Flyga. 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 Penna. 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 Tå. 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 Mat. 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 Punkt. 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 Varm. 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 Studie. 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 Grön. Grön. Älskling. Älskling. Orm. Orm. Flyga. Flyga. Penna. Penna. Tå. Tå. Mat. Mat. Punkt. Punkt. Varm. Varm. Studie. Studie.
Levande. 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 Stå. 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 Följ. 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 Sylt. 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 Steg. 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 Mot. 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 Hitta. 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 Silver. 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 Smutsig. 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 Läkare. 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 Levande. Levande. Stå. Stå. Följ. Följ. Sylt. Sylt. Steg. Steg. Mot. Mot. Hitta. Hitta. Silver. Silver. Smutsig. Smutsig. Läkare. Läkare. Lektion. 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 Sätta. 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 Komma. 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 Dansa. Dansa. Dansa.
Dansa. Ensam. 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 Dal. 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 Farbror. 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 Växa. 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 Frukost. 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 Cykel. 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 Lektion. Lektion. Sätta. Sätta. Komma. Komma. Dansa. Dansa. Ensam. Ensam. Dal. Dal. Farbror. Farbror. Växa. Växa. Frukost. Frukost. Cykel. Cykel. Brorsan. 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 Arm. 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 Sköldpadda. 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 Skrika. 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 Dö. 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 Katt. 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 Måltid. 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 Spela. Spela.
Spela. Spela. Armbåge. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Brorsan. Brorsan. Arm. Arm. Sköldpadda. Sköldpadda. Skrika. Skrika. Dö. Dö. Katt. Katt. Måltid. Måltid. Spela. Spela. Armbåge. Armbåge. Ha kvar. Ha kvar. Stol. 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 Promenad. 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 Stolthet. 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 Ny. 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 Vatten. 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 Slips. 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 Blod. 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 Gråta. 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 Växla. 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 Sitta. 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 Stol. Stol. Promenad. Promenad. Stolthet.
Stolthet. Ny. Ny. Vatten. Vatten. Slips. Slips. Blod. Blod. Gråta. Gråta. Växla. Växla. Sitta. Sitta. Grå. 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 Kjol. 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 Ansikte. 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 Klocka. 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 Djur. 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 Rök. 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 Hacka. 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 Ledsen. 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 Familj. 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 Skede. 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 Grå. Grå. Kjol. Kjol. Ansikte. Ansikte. Klocka. Klocka. Djur. Djur. Rök. Rök. Hacka. Hacka. Ledsen. Ledsen. Familj. Familj. Skede. Skede.
Törstig. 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 Vegetabiliska. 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 Färsk. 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 Sur. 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 I. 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 Av. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Mor. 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 Prata. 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 Hål. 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 Törstig. Törstig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Färsk. Färsk. Sur. Sur. I. I. Av. Av. Njut av. Njut av. Mor. Mor. Prata. Prata. Hål. Hål. Innan. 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 Mygga. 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 Hud. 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 Tillbaka. Tillbaka. Tillbaka.
Tillbaka. Brun. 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 Inbjudan. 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 Misstag. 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 Enorm. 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 Kort. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Innan. Innan. Mygga. Mygga. Hud. Hud. Tillbaka. Tillbaka. Brun. Brun. Inbjudan. Inbjudan. Misstag. Misstag. Enorm. Enorm. Kort. Kort. Lära sig. Lära sig. Farfar. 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 Läsa. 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 Låg. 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 Fot. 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 Examen. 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 Sax. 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 Mode. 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 Får. Får.
Får. Får. Flygplan. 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 Jobb. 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 Farfar. Farfar. Läsa. Läsa. Låg. Låg. Fot. Fot. Examen. Examen. Sax. Sax. Mode. Mode. Får. Får. Flygplan. Flygplan. Jobb. Jobb. Tvätta. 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 Fotboll. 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 Söt. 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 Socker. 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 Dröm. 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 Gul. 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 Sälja. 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 Träffa. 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 Beröm. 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 Klar. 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 Tvätta. Tvätta. Fotboll. Fotboll. Söt.
söt socker socker dröm dröm gul gul sälja sälja träffa träffa beröm beröm klar klar fjäril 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 tallrik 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 mage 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 bra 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 hög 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 håll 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 rena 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 blomma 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 barberar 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 moster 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 fjäril fjäril tallrik tallrik mage mage bra bra hög hög håll håll rena rena blomma blomma barberar barberar moster moster
Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Äpple. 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 Häftigt. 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 Hungrig. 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 Trädgård. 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 Gryta. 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 Vänta. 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 Nötkött. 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 Mun. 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 Sjuk. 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 Ha sönder. Ha sönder. Äpple. Äpple. Häftigt. Häftigt. Hungrig. Hungrig. Trädgård. Trädgård. Gryta. Gryta. Vänta. Vänta. Nötkött. Nötkött. Mun. Mun. Sjuk. Sjuk.